Är genibubblan verklig och vilka beteendemisstag följer efter börsuppgångar? Vi förbereder oss för sommartrading. Välkomna till Börslunch. Lite mulet är det ändå, eller sommarbörsen har vänt ner. Stockholmsbörsen har vänt ner något så här dagen innan midsommarfirandet den 18 juni. Sparpsykologi är dagens tema. Kristina Stahlberg sitter bredvid mig, numera på Skandia. Kul att ha dig här som alltid. Och från Opti, Niklas Laninge, sparpsykologen. Fredsavtal, pompa och ståt i natt, undertecknat i självaste spegelsalen i Versailles. Tankar om det? Ja, det är ju fantastiskt om det håller och blir bra avtal och vi har ju sett att börsen har gått väldigt bra trots all turbulens vi har haft. Så att frågan är om det blir någon skillnad nu eller om det blev vad vi trodde, kriget är slut. Ska vi inte få en sell the news nu? Ja, men kanske lite, men alltså rent inlärningshistoriskt så kan man ju undra vad det här gör med många privatsparare som är på börsen, där det ändå varit en otrolig blockad, ett krig, börsen har ändå liksom bara gått upp och sen så blev det ett fredsavtal, i den timingen som ändå många trodde, om man ska tro till exempel så här prediction market som Polymarket. Så alltså vad lär vi oss? Jo, men det löser sig, börsen tuffar på. Jag vet inte om det är helt sunt. Nej, men Kristina, just det här att vi har en börs som är så stark trots att vi har ett krig. Historiskt sett så tänker jag att det inte är första gången. Nej, precis. Man tänker ju att ett krig är så pass allvarligt så börsen borde liksom braka eller i alla fall ha problem. Men man kan titta tillbaka på de senaste 6 eller 7 krigen, stora krigen, så har vi sett att börsen har faktiskt gått bättre än genomsnittligt under krigen. Dels på grund av att man behöver producera mycket för att hålla krig och sen efteråt för att bygga upp. Så att krig är inte ofta något som gör att börsen faller. Det är finanskriser mer där det är större påverkan på liksom våra finanser. Så vi tycker om krig. Nej, men om man tittar på liksom råvaruindex upp 25% i år, om man tittar på vad som har drivit liksom världsmarknaden, alltså stora mellanstora bolag i Asien, tillväxtmarknaderna, Koreabörsen är ju världens 6:e största aktiemarknad nu, Sydkorea. Och världens hetaste. Världens hetaste, och det sa vi förra året också. Ja. Alltså, då var det också steket. Du sa något intressant, att jag undrar om det är sunt att det bara går upp så här. Börsen har ju ändå fått rätt på något sätt. Vi fick ju ett fredsavtal, hur dåligt den Nej, jag är ju inte en som bettar emot liksom vad marknaden säger. Men jag tänker, alltså återigen tillbaka till Sydkorea. De har ju dubblerat antalet aktieägare de senaste, tror jag, 10 åren eller något sånt här. Alltså vi har en hel generation koreaner som kommer in på börsen när det bara har gått upp. Och så har vi haft det i Sverige tidigare också. Och jag menar, det ser ju vi i branschen, att den gruppen som växer in i börsen när det bara har gått upp, alltså de har väldigt skeva förankringspunkter på vad en rimlig avkastning är. Och om inte traditionella sparandet avkastar så högt som det har gjort när man kom in på börsen, då kanske man börjar liksom söka sig till betydligt liksom mer riskfyllda innehav och alternativa tillgångar. Vad kan gå fel? Vad kan gå fel? Ja. Det mesta. Nej, men när vi då liksom har varit i en längre uppgångsfas, vilka är beteendemisstagen som vi borde hålla utkik efter nu då? Timing är ju sånt här jättekostsamt, alltså försök till timing. Det är ju, folk är ju, även professionella är ju dåliga på det. Så jag ser ju dels en timing fallacy bland de som sitter och väntar, de som har torrt krut och bara väntar på den här nedgången och således aldrig kommer in i marknaden. Eller då de som tror sig kunna liksom tajma en botten. Det är också en sån här kostsamt misstag som brukar kosta rejält i termer av avkastning. Ja, och vi är ju skapta för att se mönster och tro på det som tidigast har hänt. Så det här recency bias, vi tror mer på det som precis har hänt. Så att har börsen nu gått väldigt starkt och vissa företag har växt enormt, så är det FOMO och flockbeteende, vi hoppar gärna på det och då är vi med på något som kan bli bubbla då. Ja, och bubbeltendenser känns det ju ändå som att det finns där ute just nu. Råvarumarknaden nämnde du, som också har gått väldigt, väldigt bra. Finns det misstag man gör här när man försöker få en exponering? Ja, men alltså när oljepriset stack iväg så såg alltså dels vi fick ju många samtal. Vi har ju exponering mot råvaror, men det var ju många som ville ha ännu mer exponering mot råvaror just för att det gått upp. Klassiskt misstag. Alltså
tillbaka till liksom buy the rumors, sell the news. Men ett annat misstag när det kommer till råvaror är ju att man tar företagsomvägen. Alltså man letar efter bolag som då ger en exponering mot råvaror. Och då får man ju egentligen inte den här diversifieringen som typ en råvarufond skulle ge, utan då tar man ju mer en bolagsrisk än en råvarurisk. Och kanske inte då ett index. Alltså index är ju råvaruindex som vi följer 23 råvaror. Om man väljer att gå in i energisektorn då kanske man får liksom naturgas och olja. Så fullt av beteendemisstag där. Men å andra sidan, ett annat misstag är väl också att man försöker fånga fallande knivar. Ja, men gud. Alltså tillbaka till liksom den här, människan gillar ju att känna sig lite omnipotent. Och man har, i grund och botten, det är inte bara jag som är superoptimist, utan människan är optimist i grunden. Man tänker att det löser sig. Bra, kanske evolutionärt, när det kommer till liksom, välja ut aktier, inte alltid så bra. Optimismen syns väl, du ska få reflektera över optimismen också syns i inflödet i aktiefonder. Ja, men gud, nya rekord. Nya rekord. Där har vi dem. Ja. Jag vet inte vad som hände i mars. Var det krigsutbrottet kanske? Men det var ju krigsutbrottet och det som hände i april var ju, så där kanske ni vet mer om, men det slopade amorteringskravet. Alltså vi såg ju en rejäl bump i liksom vårt genomsnittliga månadssparande med typ 10% i april. Och kanske liksom på grund av att folk slipper amortera lite och förhoppningsvis skiftar de över den utgiften till ett annan typ av sparande. Kanske, men jag tror det här är optimism. Reflektion. Ja, alltså ofta efter en pessimistisk tid så blir det ju optimistiskt och det finns det pengar att stoppa in. Men absolut, de nya bolånekraven med amortering kan absolut ha gjort att man börjar spara igen och stoppa in investeringar. Jag tror inte matmomsen kan förklara det. Nej, det känns lite... Det har ju öst ner pengar över hushållen från olika och hushållen är sparsamma så det är väl inte helt otänkbart att vissa av stimulanserna landar på börsen snarare än i konsumtion. Nej, det vore inte första gången vi ser ett sånt mönster. Absolut. Mera psykologi strax. Ska vi ta ett litet nyhetssjok ändå? Ja, men det kan vi väl göra. EQT har nått en överenskommelse om att förvärva Intertech. Det rapporterar Financial Times. Prislappen landar på motsvarande 134 miljarder kronor. Så ser vi Skistar som rusar efter en rapport där både omsättning och resultat var bättre än väntat, även om vd Stefan Sjöstrand var missnöjd med kvartalet. Rörelseresultatet minskade med 8% jämfört med för ett år sedan, bland annat på grund av högre diesel- och energipriser. Men Stefan Sjöstrand blickade också framåt. Inför nästa vinter så kommer vi höja priserna ungefär 4-4,5%. Det är det vi har aviserat. Men jag skulle nog vilja säga att det här osäkra omvärldsläget, det gynnar oss då istället. Så att ha 3% bättre bokningsläge, det är väldigt starkt skulle jag vilja säga. För att man kan ju tycka att 1 eller 2% det är inte så mycket eller 3, men om man tittar på totalen i antalet bokade nätter så är det på en hög nivå, vilket såklart känns bra inför vintern. Ett par förlorare också. Skistar var dagens vinnare. Hexagon backar ett par procent efter att Barclays sänkte rekommendationen för bolaget till undervikt från jämnvikt. Noterar även Carno som vi pratat om tidigare i veckan. Faller tvåsiffrigt efter att SB1 tagit upp bevakning med säljrekommendation. Tråkiga miner. I vårt manus så har jag skrivit upp ordet volatilitetsspasm, vilket vi kanske har berört. Ja, men det är väl det som många är rädda för nu, alltså om det skulle vara en skakig marknad, att alla de här, ursäkta att jag säger det, men nybörjarna som har hittat in, när liksom vattnet är som varmast så hoppar man på börsen. Och så börjar det skaka och då får man den här då, ett uttryck från Financial Times, volatilitetsspasmen, att man hoppar ur, man blir rädd. Kort reflektion kring den. Ja, så ska man inte göra. Nej, och man måste ju vara medveten om, är man på börsen, det går upp och ner och det går ofta upp och ner snabbt, men 3 av 4 år så går indexet upp i alla fall. Så att man ska inte hoppa så ofta på de här spasmerna. Försöka hålla dem i form. Apropå spasmer, förlåt. Har du någon sommartrading-reflektion kring just de här månaderna som ligger framför oss? Men egentligen som alltid liksom, kanske ett läge att ta lite lugnt och hålla sig borta från både nyheter och aktier. Men alltså, vi kommer ju komma in på varför man investerar.
vilka anledningar. Men är man precis som jag, det vill säga man gillar rymden och man gillar också AI och man ses gärna som en teknikperson, så är det ett ypperligt tillfälle att uttrycka det med sitt sparande nu när till exempel då SpaceX noteras. Så vi får se vad som händer med OpenAI och Anthropic. Men alltså, En liten rekommendation där, eller? absolut inte en rekommendation, men kanske för den så kallade lekhinken. Alltså att ha ha ett litet finger med i det spelet, mer som ett sätt att kanske förstärka identiteten av att rymden är himla häftigt. Men om man är sugen på en riktig volatilitetsspasm, Ja, då är nog SpaceX helt rätt. Ja, då blir det raka av. Men Kristina, vad säger du då? Vad är det som driver vad vi investerar i? Här har vi Niklas, du vill gärna bli en rymdkille, men liksom, hur funkar det? Ja, men precis. Det finns ju en kille som heter Meir Statman som är en professor i USA. Han har kommit fram till de här 3 sakerna. Att den första är att maximera avkastningen. Det låter enkelt. Vi vill tjäna så mycket pengar som möjligt. Och den andra handlar om att uttrycka sin identitet och känna lite vem är jag, men också visa för andra vem jag är. Och då handlar det kanske om att jag är en stockpicker, eller jag investerar hållbart, eller jag kan se vart marknaden är på väg och sådär. Och så har vi den tredje som är känslomässiga drivkrafter. Då. Det är lite så här, man vill ha spänning, man vill vara stolt, man vill känna att man tillhör någon eller att man är lite exklusiv och sådär. Så det finns, jag tror att vi alla rör oss här, men jag tror, Niklas, du har ganska bra känsla av vad de flesta tror sig vara. Ja, men absolut. Alla tror ju att det är anledning 1. Ja. Och jag menar, jag som är bekant precis som du med den här forskningen är ju 100% öppen att om jag får tilldelning av några SpaceX-aktier, då är det framförallt av skäl nummer 2, identitet. Eller eventuellt 3. Det här blir en emotional rollercoaster. Vilket kan, det är lite flavor i vardagen. Men det är inte, man lurar sig själv om man säger att det är för att maximera av. Ja, och det kan vara ganska bra att fundera över de här. Liksom, vem är jag egentligen här? Och är det för mycket känslomässigt eller är det för mycket för jag tycker att det är coolt att investera i de här? Och så här. För att ska man egentligen maximera avkastningen så ska man nog ha ganska mycket brett index egentligen. Jag skulle vilja säga emot och säga att vi lever i en gamifierad tradingvärld, 27-åringar, alltså det kategori 3 blir allt mer tongivande överflöden och vad som går upp. Så vill man uppnå nummer 1 så ska man köra på 3:an för fullt. Vad tror du om det? Cirkelresonemanget. Ja, det är en bra grej, men jag tror ändå att det blir så lite om man jämför. Man har ju också sett att för att slå index så måste man ha liksom enormt många aktier om man köper själv. För det är väldigt få aktier som överpresterar egentligen. Så det är väldigt svårt att slå index. Men absolut, hänga på alla ställen kan det vara bra. Ja, alltså det är ju fotbolls-VM nu och jag tänker att alltså, köra på 3:an och ta rygg på de här liksom Wall Street Bets eller de som är på X. Alltså det är ju lite som att vara det fotbollslaget som har liksom en världsstjärna som allt då vilar på att han då i det här fallet ska ha en riktig formtopp. Alltså det blir sällan bra. Ettan, alltså strategin där är ju lite mer Grekland, vad är det, 2004. Lite som att du backtradar här och väger vinnarna med facit i backspegeln. Skyldig. Nej, men för jag tänker man skulle ju också kunna hävda, alltså tittar vi då på sydkoreanska börsen som har gått jättebra, det är 2 bolag som har drivit den uppgången, så att på så sätt skulle man ju kunna säga att stockpicking verkligen funkar. Om man väljer rätt bolag. Ja, om man hade exponering mot Sydkorea, toppen, det har man ju om man liksom följer alltså det allra bredaste indexet. Men att det är 60% av då den koreanska aktiemarknaden som är de här 2 bolagen. Alltså det tror jag väldigt få såg på förhand. Även vi som märkte att så här, RAM-minne i våra datorer i takt med att vi börjar använda AI och mer, det är lite av en flaskhals. Men det var nog ganska få av oss som alltså där och då, typ 2024, men Samsung och SK Hynix, de gör nog RAM-minnen. Det här kanske är ett bra bett. Man måste vara ett geni för att förstå det, Nike. Och geni är lite nästa tema i programmet, eller hur? Ja, exakt. Vad menar ni med genibubbla och hur viktigt är det nu när vi börjar investera? Ja, men bubblor överhuvudtaget, finansiella bubblor skapas ju av att det är lite FOMO, flocken, och man hoppar också in ganska sent och det förstärker och alla vill vara med och så stiger någonting som sen inte är värt så mycket. Och nu kan vi se lite att det har liksom dragit sig lite mot att man följer genier istället och att man lägger ett stort värde i någon som är väldigt duktig eller har grundat ett företag och att man då tror
och tror på höga värderingar på grund av att det är till exempel Elon Musk. Mm. Men kan en företagsledare liksom bli vår tids tulpanlök? Ja, det är faktiskt väldigt bra. Jag tror det. Det kanske vi ska börja kalla dem för. Ja, nej, men och om man tittar alltså hur de här nya bolagen jobbar med PR, så är det finns en uttalad strategi, det kallas ju för founder-led PR. Alltså att man bygger genier. Och det kan vara liksom svenska Anton Osika som är ute och liksom är med i Skavlan Alltså Lovables grundare. Precis, förlåt. Men det kan ju också vara alltså såklart mer legacy-bolag, alltså som också så här, verkligen försöker jobba på det här geniet, bilden av att liksom här har vi en unik person. Och alltså det är ju jättebra mediestrategiskt, för man vill ju lyssna på en människa. Men alltså som strategi och tänka att så här, ja, men den här personens otroliga genialitet i att bygga elbilar ska spilla över på allt annat också. Kanske blir lite riskigt sätt att välja aktier på. Men är det så vanligt då? Det här är ju en väldigt ovanlig person. Ja, Elon, ja, absolut. De andra exemplen är ju inte riktigt... Nej, men alltså om man tar Anthropic, liksom, alltså, jag menar, de rekryterar, det är ju som silly season, alltså det är nästan sport. Alltså de tar AI-talanger från varandra. Nu senast Andy Carpotti blev värvade till Anthropic, han var tidigare på Tesla, AI-chef där, blev värvad till OpenAI, var med och startade. Alltså det är ju en person som är, ja, men skulle han bo i Sverige så skulle han vara en av våra rikaste invånare. Men han väljer sen att bli värvad till Anthropic. Samma sak, en av Instagram-grundarna, Mike Krieg, blev värvad också till OpenAI. Alltså de jobbar ju väldigt mycket på de här genierna. Och jag kan alldeles för lite om liksom maskininlärning och AI för att säga att de är värda sina belopp. Men uppenbarligen så investerar de väldigt mycket i personer, och talespersonerna är grundarna. De byggs upp, de är ute och pratar, de skriver blogginlägg och så vidare. Ja, och då har vi ju den här halo-effekten som vi har pratat om. Att har man en stark positiv egenskap så tror man att det spiller då över på alla andra egenskaper man har. Man kan ju se att personer som är attraktiva tror vi också är smarta, trevliga och roliga i större grad än mindre attraktiva. Så att, och det här kommer ju evolutionärt, för att i hotfulla situationer på savannen så var det jävligt viktigt att snabbt se vem är starkast ledaren, vem ska jag följa, istället för att tveka och fundera. Så att vi har en stark tro på. Det finns ju de som tycker att Elon Musk inte var lika bra på politik som han var på att bygga företag, till exempel. Nej men precis, men det var många som innan trodde, oj vad duktig han var på att effektivisera produktionen av en liksom elbilssedan. Nog ska han kunna kapa bort lite kostnader även här i statsbudgeten. Och det kanske inte gick så bra nu när vi ändå har lite facit i hand. Vi har liksom tittat på två bilder. Den senare handlar om genibubblan. Är det så att den den leder oss in i kategori 3 på drivkrafter bakom investeringar? Att det blir väldigt känslomässigt när man tar rygg på ett geni? Ja, och också det här uttrycka sin identitet. Så 2:an, att man investerar i någon visionär, visar på att jag också tror på framtiden och förstår hur det fungerar, och så vill man vara med där. Ja, verkligen. Och sen, jag tycker survivorship bias är väldigt kul just för, eller kul. Alltså vi ser ju bara de som lyckas. Vi ser de genier, de företagsledare som lyckas. Vi glömmer bort de som misslyckas, och de är ju många fler. Ja, men precis. Är det någon som ens typ kan namnet på Alta Vistas sannolikt väldigt färgstarka grundare? Jo, men Nej, och då överskattar vi liksom sannolikheten för att det här ska fungera. Det finns ju ett exempel från kriget, andra världskriget, när man tog hem flygplan och tittade. Ja, kulhålen, vad sitter de? De sitter på vingarna och på kroppen. Ja, men då är det där vi måste förstärka. Och sen var det någon som sa, men vänta, flygplanen som inte kom hem, där hade ju kulhålen gått in i liksom cockpit och motorn, så det kanske är det som, men det ser vi inte. Vi ser bara det som liksom, det som överlever. Men ser vi också några trender på hur aktiekurser går baserat på vem som leder bolagen? Så hade inte du lite data där? Ja, det är det. Ja, nej, men har man inte sett att liksom, grundarledda bolag går bra på Sant. kanske kort sikt, i det långa loppet när de dyker upp för andra typer av utmaningar som de kanske inte var lika bra på som de initiala utmaningarna? Ja, mellan 2 till 4 gånger omsättningen hade ofta grundarledda företag under en period. Sen så går det där ihop ofta efter ett tag.
Spännande. Sen blir det andra problem. Vi har kanske blivit uppköpta. Sluta vara grundade också. Ja, värt att dubbelklicka på. Är värt att dubbelklicka på. Vi vänder oss mot påståendet tidigare att man ska ta det lugnt med tradingen under sommaren för att EFN Börslunch, Nicky, visst är det så att vi sänder hela sommaren? Alla Det vardagar. gör vi. Så att ni kan fortsätta följa börsen och oss från hängmattan. Men inte imorgon, för då är det midsommar, fast det är fredag. Så vi ses igen på måndag här i studion och önskar er en trevlig långhelg och ett glatt och uppfriskande, ansvarslöst firande. Eller vad ska vi säga? Ja, Ja, gud ja. lite långt. Alla ur. Ja, alla ur. Lagom är bäst. Så ses vi på måndag. Hej då! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.